Vi står här på Internet Discovery Day. Vem är du? Johan Jörgensen heter jag. Och vad är din roll i det hela? Jag startade Internet Discovery Day en gång i tiden. Det är inte så länge sedan, det var 2 år sedan ungefär. Och har fått glädjen att vara dess värd ända sedan dess. Ja. Och vad var din tanke med att starta det här då? Nej, det var att skapa ett nätverkstillfälle för entreprenörer och investerare. Där, eftersom entreprenörerna skällde på att det inte fanns investerare och investerarna skällde på att det inte fanns något bra dealflow då, inga bra bolag att investera i. Mm. Jag tänkte att vi sätter ihop dem i samma rum och ser vad som händer. Och hur gick det idag då? Det var helt fantastiskt outstanding idag. Det finns så många bra och starka entreprenörer i Sverige så det är inte klokt. Och det finns väldigt många investerare som är där för att supporta dem också. Och vilka kom hit då? Kan du säga, vem var här idag? Alla tror jag var här idag. Alltså alla och många därtill som jag inte hade en aning om ens fanns. Vilket jag tycker alltid är väldigt roligt. För jag har varit med i den här branschen väldigt länge och tror att jag känner alla. Men det gör jag uppenbarligen inte. Och vad lärde du dig? Såg du något? Lärde du dig själv någonting idag eller såg något extra spännande? Alltså jag tror att den stora lärdomen idag är massan av bolag som har varit här som har velat framåt med hjälp av entreprenörskap. Det tror jag är den stora läxan. Eller läxan, stora lektion idag. Mm. Och gör vi om det här nästa år eller? Jag försöker stoppa det, ja. Ska jag säga. Ja, och vad tyckte du om vinnarna? Kan du säga någonting om? Vinnarna tycker jag var fullständigt klockrena och värdiga. Sen är det bara så att det hade kunnat vara nästan vilket annat bolag som helst eller lokalen som hade tagit hem de där priserna. Det var så många potentiella värdiga vinnare idag. Sen kan det bara vara någon som går hem eller några som går hem med de finaste priserna. Men de var fantastiska de också. Och vad jag förstår så är du själv lite investerare. Är det någonting du själv nappade på här? Jag skulle nog faktiskt helst av allt vill jag investera lite i vart och ett av alla dessa bolag. Jag tror att nästan alla här idag har chansen att på något eller annat sätt bli någonting stort. Tack för pratintervjun. Vi ses här igen om ett år då. Tack själv. Tack.